Ja. Härligt att vara tillbaka. Ja, äntligen Ja, en spaning. Det har tagit lite tag, men nu har vi ett brännande hett ämne som vi råkade snubbla över. Det är ju så att när man som jobbar med Customer Experience så är man ju lite extra känslig när man är ute på internet. Man lägger märke till saker. Och varför vi är lite upprörda idag, Jan? Vad beror det på? Det är vi ju nästan alltid, tycker jag. Nej, men vi har ju många gånger pratat om det här tidigare, hur företag liksom tvingar kunder bort ifrån digitala kanaler. Eller hur man fullständigt ignorerar sina kunder när de befinner sig liksom i en digital värld. Ja, att man inte har lärt sig vid det här laget när det finns tjänster, alltså det finns verktyg för att ha en dialog med kunderna på hemsidan. Man lägger ju miljontals kronor på en plattform för att sälja på nätet och sen så disconnectar man helt från besökarna. Jag tror vi pratade om det lite grann tidigare här. Jag tror att väldigt många känner igen sig i bilden av att man har varit på ett företags webbsida. Man kanske tittat på produkter, man har lagt produkter i en varukorg och så har man lämnat och sen några timmar senare, dagen efter, kanske man fått ett e-mail där det står att kära kund, du har glömt kvar dina varor i varukorgen, vill du komma tillbaka och så vidare. Och för det första så är det så att jag har inte glömt mina varor i varukorgen, utan jag har lämnat kvar era varor i eran varukorg eftersom ni struntade i mig. Sannolikt. Sen är det så här, finns alltid tillfällen då man bara är runt på en sida för att titta och bli inspirerad. Men många gånger så kommer man inte till det där avslutet därför att det är någonting som saknas. Och så var det i det här fallet som la grunden till den här spaningen. Jag var på en webbutik och hade en ganska stor kundkorg och jag gick hela vägen till skulle betala med kort. Men där fick jag lite kalla fötter, eller jag fick lite problem, så jag vände tillbaka. Jag fick ingen hjälp och det slog mig att herregud, så här, man får inte bara, pengarna ligger där. Jag är beredd att swipa mitt kort, men det var ingen som hjälpte mig. Så att jag genomförde inte det köpet. Och då började vi fundera lite på hur det ser ut på olika sajter och olika branscher. Precis. Vi vet att det inte ser bra ut, men liksom, frågan var egentligen hur illa är det? Ja. Och då tittade vi på ett antal branscher. Vi kollade på energibolag, vi tittade på försäkringsbolag, vi tittade på banker och sedan så tittade vi på retail, bland annat då möbel eller sängar och kök. Ganska stora. Precis. Så du kan väl dra lite grann dina spaningar? Ja, om vi börjar med sängar som är ganska dyra saker, så gick in i 4 olika, de största sängförsäljarna i Sverige och la sängar för 80 000. Det kommer man snabbt upp i kundkorgen. Och gick hela vägen till betalprocessen där jag fick problem med kort, eller jag vände tillbaka. Och om man sammanfattar då för alla sängförsäljare så är det fanns ingen hjälp att få i kassan förutom ett telefonnummer som jag själv aktivt skulle ringa om jag fick problem. Ingen känsla för, ingen proaktivitet. Alltså det fanns ingenting som signalerar till butiken att här är någon som har problem med att genomföra sitt köp. Så de tappade den affären. Så det var när det gäller sängar. Det andra var då energibolag. Det är precis samma sak. Fyller i ett kontrakt, ska committa mig som kund i 3 år. Har en kundkorg där på som uppnår kanske till runt 22 000, 25 000 första året. Så sätter man på 3-årsavtal. Men när jag lämnade köpprocessen här, återigen, ingen proaktivitet, inget som signalerar att jag har problem med det här. Utan de bara lämnar mig vind för våg med en helt full kundkorg. Ja. Och det här, vi har ju sagt det så många gånger också, att om man tar detta till den fysiska världen, att du går fram i princip till en kassa med varor för 20, 30, 40 upp till 70 000 kronor. Ja. Och sen så tittar du i princip på den som står bakom kassan där och sen lämnar grejerna och går. Ja. Och så skulle liksom, majoriteten av kunderna, om de skulle göra det, så skulle ju någon i den fysiska butiken reagera. Ja, och säger du, ursäkta mig, vad var det som gjorde att du inte handlade, eller kan jag hjälpa dig med någonting? Det är ju ännu värre än så. Alltså, om vi ska prata i bilder här så är det inte det att man står på andra sidan kassan och bara ignorerar kunden. Utan de som sitter i kassan, de sitter i ett helt annat rum. De ser ju inte oftast än så många kunder de har i butiken eller aktivt kan jobba med. Nej. De har till och med dragit ner gardinerna. Så att de inte... Sitter och väntar på en dammig telefon ska börja ringa. Och om ifall att alltså helt utan kontext. När möjligheten finns där att med intelligens kunna koppla ihop en säljare och mig som kund.
Digitalt. Ja, digitalt. Ja. Ja, precis. Ja, det Och det med moderna verktyg idag kan ju analysera vad kunden gör på webben, i mobilen, vad de försöker göra, vilka processer de är inne i, vilket beteende som är normalt och vilket beteende som sticker ut. Och sen agera på det som inte är normalt i första hand. Då, va? Och det här som du beskriver var ju egentligen applicerbart på alla branscher vi tittade på. Jag kollade på försäkringsbolag bland annat och banker. Där du liksom inne i en lånelöftesprocess och avbryter. Ingen bryr sig. Du är inne och räknar på försäkringar för 10-15 000 kronor per år, ännu mer. Ingen bryr sig. Och då tänker man så här att okej, är man så naiv så att man tror att bara vi fixar en snygg webbsida så kommer det lösa sig? Nej, jag förstår inte det. Nej, och det här var ingen gallring utav, för att ta upp dåliga exempel. Jag tog de 4 största sängförsäljare och de 4 största energibolagen. Och detta var resultatet rakt upp och ner. Vi har alltså 8 företag som inte gjorde någon produktivitet eller gjorde någon ansträngning för att rädda det här köpet. Och då kan man säga så här. Vi har ju jobbat med kunder och sett hur du kan gå från en konverteringsgrad i checkouten från 3% till över 20%. Och det visar på att det finns ett behov. Det finns otroligt positiva effekter, inte bara utifrån en försäljning utan också kundnöjdhet. Då. Så att sluta ignorera era kunder. Börja förstå vad era kunder gör eller försöker göra på webben. Lär er när ni ska engagera er proaktivt med kunden. Och så sen skaffa verktyg så att personalen kan se vilken process kunden är inne i, vilka typer av produkter eller tjänster de tittar på. Och sen med hjälp av det kunna erbjuda hjälp och support. Det är bra sammanfattat. Yes. Ja. Så skärpning. Ja, så ska vi lugna ner oss lite till nästa avsnitt. Ja, kanske. Ja, lite trevligare. Men tack så hemskt mycket för att du lyssnade. Och så får ni ha en fortsatt trevlig vecka. Och så ses vi snart igen. Det gör vi. Ha det gott. Hej. Hej.